hej och välkommen till Plugget till Plugget. Det är negativa tal igen som gäller och nu har vi snäppat upp ett steg här och ska ta och multiplicera och dividera negativa tal med varandra. Och då funkar inte termometertänkandet riktigt längre. Utan nu är det regler som man måste lära sig här. Så man måste nöta in helt enkelt. Och det finns förklaringar till varför de här olika reglerna finns, men det finns inga bra förklaringar. Så nu gäller det att lära sig en regel utan till där. Här har vi ett positivt tal gånger ett negativt tal. 2 gånger minus 3. Och då finns det alltså, som jag sa, regler. Att man kan tänka så här att ett positivt tal gånger ett negativt tal, det blir alltid svaret negativt så. Precis samma sak om jag vänder på steken och tar ett negativt tal gånger positivt, så blir svaret negativt. Om jag istället har ett negativt tal gånger ett annat negativt tal, ja, och då kommer det jättekonstiga, då blir det positivt. Och det här finns det som alltså ingen riktigt bra förklaring. Det här är bara att nöta in varför det är så här. Och då finns det en liten minnesregel att lika tecken ger plus. Har man lika tecken så ger det plus. Exakt samma regel gäller division. Har jag ett positivt tal istället delat med ett negativt tal, då blir svaret negativt. Och tvärtom också. Har jag ett negativt tal delat med ett annat negativt tal, då blir svaret positivt. Så den här minnesregeln får man försöka liksom brända in på baksidan av ögonlocket av något slag, va? Då ska vi se det här. Och det är så att kan man med reglerna, då är det jätteenkelt. Det gäller att komma ihåg det bara. För det är vanlig multiplikation här. 2 gånger 3, ja det är 6. Så börjar man tänka. 2 gånger 3 är 6. Sen börjar jag oroa mig för vilket tecken jag ska ha. Hopp, då var det positivt gånger negativt. Då skulle svaret bli negativt. Så där blir alltså minus 6 i svaret, va? Här, 4 gånger 3. Inga problem, det är 12, va? Men återigen så har jag alltså ett negativt tal gånger positivt. Och svaret kommer att bli negativt, va? Och nu tänker någon kanske så här, men hallå, nu fattar inte, nu förstår jag inte. Men släpp det här med att förstå det här helt enkelt. Här är det bara egentligen att lära sig en regel. I det här fallet, 6 gånger 5 är 30. Och så funderar vilket tecken ska jag ha. Det är 2 negativa tal gånger varann. Ja, det blir positivt. Skriv ett plus om ni vill, eller bara lämna som 30, för det är positivt, va? Minus 6 gånger minus 5, svaret är alltså 30. Och vad division då? Samma sak här, vanlig division. 6 delat med 2, ja det är 3. Och så funderar vi vilket tecken. Ett negativt delat med ett positivt. Ja visst, det var negativt, va? Här har vi 2 negativa tal delat med varann. 10 delat med 2, det är 5, ingen tvekan om det. Och det är negativt delat med negativt, då blev det positivt. Så att svaret blir bara 5. Klart, glasklart. Tack.